Okej, nu. 1, 2, 3 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. เสียงหลง Happy birthday Happy birthday to you. ตึ้งตึ้งโอเค เป่าแล้วเหรอ เว้ย Grattis på... Hä? Ja. Du är 21 nu. Du, ja. Det är... ดีใจแบบว่าเพิ่งไปทะเลาะกับคนหนึงมาเหรอ Är det 3 år emellan er? är det Ja, för jag och henne är 5 och jag du är 2. Jag är 16, du är 18, eller hur? Och hon är... ด้วย Ja. Vill ni kasta lite? Mm, 5. Ja!